där. Nej, den kommer smälta, Hanna. Det går inte. Kommer det? Ja. Vilken? Ja, du får ta en pinne istället om du har någon sån där grillpinne. Det ska vara hål i. Ja, det går. Ja. Vi kan kanske göra hålet innan. Du kan göra... Ska jag göra en rulle av en pepparkaka? Ja. Är det du som gör något? Ja. Men du får inte ta in dem då. Det var lite fett. Mamma, du får inte ta in den än. Mamma, du får inte ta in den när den är klar. Nej. Specialiserat på sån här. Det var flera som stod i hjärtan kanske. Ja. Ja. Såna av dessa. Vadå för något? Bollar? Såna. Stora? Nu ska jag rätt stå inne rätt. Akta vad det Det är lyckligt. Så om så hör de svenskan. Det får inte ligga för många på den, för kom ihåg att den här ska få plats. Okej. Här är en till. Stämmer det att du hör en? Lägger man på glasyr före eller efter man? Efter. Jag har försökt före. Jag har lärt mig mina egna misstag. Du måste lära dig mycket där. Nej, du vet att jag inte alltid lär mig mina egna misstag. Det är det som är lite ett problemet. Mamma har många Det misstag. som är från annan. Det låter bara lite på sig. Alltså, du ska veta att 3 minuter, vi sätter klockan. norska är som franska. The Norwegian language sounds very nice. Almost like French. Almost. Almost. Nej, men norska vi kan veta som världens vackraste språk. Nej, helt sant. Kan man sagt det? Omröstning på. Ja, men franska är snyggare än italienska. Nej, men franska. Nej, men det är väldigt sött med norska. Ja, det är sött. Alla norrmän är glada. Fan. De är lite... Den låtsas att de är glada. Ja. För det är min mamma är mycket diskussioner. Alltså, normen är något som knäpper. Ja, men titta. Vad gör Anna. När man går till affären och när de tar en julpaket, då står det på bilden, öppna här, då öppnar de i alla. Vi känner som heter Odun, han öppnade sin glass i affären. Och sen betalar de efter när han hade öppnat det. Det här var konstigt. Det är väl smart. Slipper att den smälter innan man börjar äta. Nog är ändå dåligt. Köpte ni spara till dig då? När de går på toa, de är också Att du skulle känna dig hemma. när de går på toa, då vill de inte att någon ska se igenom nyckelhålet. Ja, Anna. Och då öppnar de dörren istället. Lyssna då. De är inte himla fräcka. Ja, det är ju tur att Du inte är det. du inte är norrman. Det är du som övertygar oss om att svenska inte är lika fint som norska. Oj! Jo, det är mycket finare. Men danska är finare än svenska. Nej. Danska är mycket finare. Danska kom långt ner på listan, kan man säga. Ta den. Tycker de som är tydliga? Det kan inte vara så många som Nej, har men det det. fanns sådana ljud. Ja, sådana. Alltså de är för taskiga mot danskarna. Det är ju danskarna som ligger högst upp så gott. Men jag kan faktiskt höra holländska är rätt så fult, alltså lite vulgärt. Men ändå väldigt lustigt. Ja, men holländskan låter nästan aldrig vackert. Men tyska kan jag det ibland. Tyska kan vara väldigt vackert. Ja, det tycker väldigt jag. poetiskt. Men kanske också lite hat. Ja, ibland. Man pratar lite tyst och man det är inte som man har samställning. En gång jag var så ser jag ligger lite aus, nej.
Jo, det är som stort. Och Ja. jag ska göra det så. Var det? Ja, det behövs lite hjärtat här.